Vad är det här? Vad är det här? You shouldn't. So this is a thank you for having us. It's my pleasure. No. Yes. Jag blir nervös. Oh my god! Vi ska på dejt! Oh my god! Ikväll! Third wheelie! Yes! Mysigt va? Fy fan vad mys! Åh vad vi har pratat om det här. Jag vet, vi tog tag i det. Oh my god vad mysigt. Okej, nu ska vi på musikal. Det är kväll nu förresten, det har gått en hel dag. Men nu är det kväll. Och jag har lagt lite smink, satt på mig min A-design hoodie. Jag ser så mycket fram emot det här. Okej, nu är jag hemma igen. Alltså jag saknar ord för hur bra den här föreställningen var. Om ni har möjlighet, gå på musikal i New York. Det här var bästa kvällen i hela mitt liv. Jag saknar ord för hur bra det här var. Jag vill bara gå på musikal varje helg. Alltså det var så bra. Och jag har inte varit på musikal sedan jag var liten. Okej, jag ska hoppa in i duschen, ta bort mitt smink och sen så ska jag gå och lägga mig. Men jag vill bara säga bästa kvällen. Vi är på väg till gymmet och så är det med det. Jag börjar sakta komma tillbaka och känna mig som en människa igen. Nu är det, vad är det, 4 dagar utan kaffe. Inte helt mig själv än, men jag har inte ont i huvudet så det känns ju bra. Och jag är sjukt taggad på att träna. Det känns också bra. Nu har jag lagat lunch och det är inget mindre än det här. Och det är mamma som är i bakgrunden. Men det blir spenat, grönkål, rödlagd tomat, sötpotatis, lax, tahini-dressing. Alltså ser ni hur gott det här ser ut? Och nu ska jag ha en liten FaceTime-date med mamma. Jag har också... Först har jag kokat och sen har jag stekt småpotatis i olivolja och massa kryddor. För det här är det godaste jag vet. Och så tänker jag att jag äter det med resterna som blir av laxen. Jag har varit hemma och lagat min mat, pratat med mamma och chillat. Kollat på Kardashian har jag gjort. Jag vet, jag vet. Jag kunde inte vänta, jag hade lite bananbröd kvar. Och ja, du förstår. Jag hade en stund med mig själv. Medan ni hade varandra. Okej, och jag har fått ett paket från ett märke som heter Nadine Merabi. Jag vet inte vad det här är. Det är någon som har på riktigt handskrivit det här. Hur fint? Wow. Yes, jag har inte sett det här själv ens. Oj! Vänta, va? Wow. Med ett skärp. Wow. Det här är ju sån här bröllops second look.
You know what I mean? I know what you mean. For the after party. Yeah. Jättefin. Wow. Vad kul. Nej men. Det är typ alltså på julafton på morgonen. Det är verkligen det. Alltså gud, jag kommer vara så ensam. Jag känner ju verkligen det. Wow. Det här är lite New York. Ja, det är det faktiskt. Lite puff. So mommy's baking again. Jag försöker göra glutenfria frallor. Och då har vi flaxseed, salt och vatten. Och toppar med chiafrön. Vi får se hur det går. Och de här ska vi in i en månad. Nej, men en timma. Vet du vad? Jag tror på det här. Nu ska vi gå och kolla på solnedgången vid Pierre. Men Amanda kallar honom Pierre. Jag och min familj. Det är med oss 5 kameror också. 4 olika. Nej. Nej, jävlar. Vänta, då ska jag. Jag var 7 ord. Oj, vad jag ville det ska tas. Du måste skynda så vi inte missar så. Och här är min favoritplats i hela New York. Kolla vad fint. Okej, jag färgade mitt hår. Eller jag tonade mitt hår för några veckor sedan. En mörkare färg. Men vi behöll det ljusa som är runt mitt ansikte. Och jag bestämde mig för att bli ännu lite mörkare. Så att nu ska jag till frisören. Och det regnar ute, vilket är perfekt. För att idag är en mysdag. Så att jag har på min A-Design knit. Och ja, så här ser min säng ut. Vi behöver inte prata om det. Men perfekt tröja för det här vädret. Nu måste vi gå. Finns det något mysigare än när det regnar ute? Jag tror verkligen inte det. Och de här fönstren, att det liksom droppar regn precis framför ögonen på mig. Det är så ovant med mitt hår. Jag tror att jag älskar det. Jag tror att det här var right call. Men det är första gången jag ser mig själv med så här mörkt hår ever. Och jag vet att jag behöver färga mina bryn så att de är lite mörkare än vad de är nu. För att maxa den här mysfredagen så ska vi faktiskt gå på bio. Vi har bokat Black Panther som precis kommit ut. Så vi ska kolla på den. Och Amanda och Victor är på stan nu. Så de ska möta mig där. Och så ska vi ha en biokväll. Vad mysigt. Alltså Amanda kommer dö när hon ser mitt hår. Den reaktion jag fick på min förra omgång av hårfärgning. Det är ingenting mot vad det är nu. Det här är alltså mörkt. Alltså vet ni vad jag känner med det här håret? Jag känner mig mycket mer seriös. Jag känner mig vuxnare på något sätt. Jag försöker känna efter om jag är glad eller om jag är ledsen eller om jag är ingenting av det. Det känns som att det var länge sedan vi pratade om känslor. Alltså vi har verkligen inte suttit ner och snackat på jättelänge. Och jag märker på mig själv hur jag blir mindre och mindre och mindre privat. Jag vill inte säga personlig för att ni får ändå hänga med mig på mina dagar och det är fett mysigt. Men det har varit ett år i alla fall av att jag inte pratat mer om vissa saker som jag tidigare annars hade pratat om. Jag brottas lite med att tycka om och vara öppen. Så öppen så att det ibland känns läskigt för att man också är sårbar med er. För att det ger så mycket att dels känna att det är många som kan relatera och att jag kan hjälpa många av er som är i liknande situation.
Men så finns det också ett peace i att hålla allt för sig själv och inte vara lika öppen och inte vara sårbar. Men när jag tänker på det så är jag är inte sån. Jag brukar inte ha svårt att vara sårbar eller prata känslor, men det är som att senaste året så är det inte samma sak. Och jag vet inte om det är för att livet inte blir lättare eller om det är för att jag håller på att bli vuxen och ju äldre man blir ju mindre vill man dela med sig. Jag hoppas inte att det är så. För jag vill dela med mig. Jag vill bara inte att det ska kännas så obekvämt. Det här blir så flummigt för jag säger ju absolut ingenting. Jag bara säger att jag är medveten om att jag inte är lika öppen. Och jag förstår om ni skulle känna er mer distanserade från mig från typ några år tillbaka. Då jag hade podd och var öppen om min relation. Och det var liksom ett helt annat sätt som jag pratade med er på. Men nu känner jag att saker är privat. Och då är det inte lika självklart att prata om allting. Men jag skulle säga att det senaste året har varit en berg- och dalbana av kaos. Och jag har fått förstå mer än någonsin vem jag är. Och jag förstår att det kommer jag fortsätta behöva lära mig. Men det känns som att det är mer fokus på att bara deala med mitt privatliv än vad jag har kunnat ge energi åt min karriär och mina drömmar. Och det kan vara fett frustrerande om jag ska vara helt ärlig. För det känns som att jag bara går runt och försöker förstå mig själv och hantera känslor och inte krascha. Kunna finnas för dem runt mig i den mån som jag kan och det som finns över. Så att nu när jag är här och är så långt bort från allting som är hemma, som är mitt vanliga liv, så känner jag att jag vill förstå vad jag håller på med. Alltså, jag har ett jobb och jag har drömmar, tror jag. Jag vet inte, hörni. Så mycket energi har gått åt till att deala med mitt liv. Så att det som också är karriär och att levla upp på alla olika sätt, det har typ inte gått. Det har liksom inte funnits mer av mig kvar till det. Så att jag har liksom gjort the bare minimum, känner jag, jobbmässigt. Inte att jag vill ha det så, men det har blivit så för att livet. Och nu är jag på en plats där jag orkar inte ha det så. Jag vill kunna lägga all energi på att starta projekt och utmana mig själv och vara den versionen av mig själv som jag vet att jag kan vara. Jag vet inte om alla kapitel av ens liv ska vara karriär heller. Jag tänker att vissa kapitel får väl vara kaos och kapitel där man lär känna sig själv i de mest absurda situationerna. Och så är det inte så mycket fokus på jobb, även om jag önskar att det kunde vara så. Vet du vad jag känner? Oh my god, det här är en känsla så. Jag har verkligen gått med den här känslan. Och det är inte ens på ett deppigt sätt, utan det är verkligen, jag har en önskan om att bara få pausa omvärlden lite. Sätta paus på alla er, alla de här ute, allt som händer runt mig. Sätta paus och så försvinner jag lite. Ingen saknar mig, ingen letar efter mig, ingen märker att jag är borta. Och sen kommer jag tillbaka som en ny version med energi och inspiration och livsglädje. Det låter jättemörkt, men det är inte med sorg jag säger det, utan det är verkligen bara, gud vad skönt det hade varit att bara pausa världen och försvinna en stund och så komma tillbaka när man är redo för världen. För just nu känns det lite mycket. Nu håller jag på att missa den här bion så vi måste gå, men jag älskar det. Nu ska vi gå på bion med mitt favoritpar.